vilket lopp som helst, utan det är finalen av storsprinten. Hästarna har varit ute och värmt upp. Här kommer Miss Golden Wine. Hur tycker du att hon ser ut idag, Eskil, tillsammans med Tommy Karlstedt? Jag tycker det ser bra ut för den här hästen som är väldigt startsnabb. Hade gjort, tycker jag, vid passkungen försökande till drottning Silvias pokal. Han har varit med i även den finalen. Nummer 6, Fanny Chenal. Egentligen likvärt intryck som senast. Jag springer och tittar lite gärna på omgivningarna och svansen och vädret springer och kvastar lite grann. Så det är intressanta ändringarna. Skorna ska av, jänkarvagnen ska på. Nummer 8, Aleppo Pine. Hur ska vi sätta in henne från spotta, Stefan? Men jag tycker hon ser fin ut, hästen, och jag tyckte hon gjorde ett vettigt försök. Fick en tuff inledning, hon stumnade lite då på upploppen, men jag tror att hon kan skrälla då. Jag är lite, pass upp för Aleppo Pine. Nummer 9, Global Well Off. Vi hörde alltså nyligen Daniel Wejersten. Ett fint intryck i uppvärmningen och löser, så kan det bli en framskjuten placering. Nummer 10, Felicity Chagwell. Tyckte att värmde väldigt bra senast. Den får hon vara lite väl framåt. Idag så såg hon väldigt fin ut och framförallt stod inte högertum i svängarna. Det tycker jag är ett gott tecken när det gäller Felicity Chagwell. Jag tycker det verkar okej. Okay. Hur fokuserad och inspirerad är du själv inför uppgiften? Idag är det fokus. Ja, din sambo sa det, att det har varit svårt att få kontakt med dig, framförallt de sista 4 dagarna. Ja, men det gäller, det är stort idag, så det är lite nerver på förhand. Nu när man sitter i vagnen så känns det mycket bättre. Och, ja, det gäller att hålla mentaliteten, eller försöka hålla mentaliteten på rätt plats. Du har ju kört rätt mycket lopp, kanske inte lika mycket som Erik Adelsson och Björn Goop och de där. Men har du haft den där pirriga känslan någon gång innan? Ja, jag har alltid varit lite nervös inför tävlingar och så. Men så fort man kommer till tävling och dressen åker på och man sitter i vagnen, så stillar det sig såklart. Men idag är det ju stort, det är egentränat och det är årgångsfinal, så det är lite extra. Mm. Det kommer gå bra det där, Tommy. Hur tänker du dig loppet? Nej, vi har ju spår 1 såklart. Lite orolig för innerspåret vart jag faktiskt nu när jag var ute och värmde. Och lika så Örjans kommentar i torsdags, att det rycker lite in på rakan från spår 1. Så jag är faktiskt lite brydd över ett par detaljer. Hade jag fått välja spår idag så hade jag valt spår 3-4. Du tror vinnaren inte går på innerspår alltså? Jo, det kan det mycket väl göra, men just för min häst skull, så med tanke på hur underlaget ser ut lite grann, lite småslirigt för om man kör barfota, tror jag. Och så rycker bilen också innan start, så gäller det att ha en ganska harmonisk men ändå rejält speedig häst. Och det, jag vet inte om hon är fullt så tvärspeedig från start. Kommer du ändra något nu till finalen? Jag har en liten fundering på om jag ska köra med bakskor, men hon är ju ett monster och sko. Så att du vill inte ta den risken och börja? Nej, skorna ska av oavsett, så får jag fundera lite hur vi gör. Jag vill inte bråka med henne i onödan om hon inte är på humör, va? Så vi får se. Lycka till! Ja, det är en stor stund för många som är med i storsprinten. Det är 3 minuter till start, Eskil. De första provstarterna har rullat förbi. Hur har det sett ut? Nummer 1, Miss Golden Wine, såg bra ut. Det var lugna farter på nummer 2, Zeta Wise Ass. Nummer 5, Dallas Ass. Det låter lite grann sådär smålur och tog på en bra insats. Väst upp i snabba bakvarv. Nummer 6, Fanny Chenal, tycker jag ser bra ut. Nummer 10, Felicity Chagwell, står och spanar utöver nu på den bortre långsidan. Det är ju en jättefin travare. Tänk för att de skulle få till i en stor final. Gillar även nummer 9, Global Well Off. Många fina intryck, men så är det också final i storsprinten. Och som vi var inne på det innan, att det är lite mindre tränare som har chans att ta hem den här stora finalen. Ja. Vi hörde på Tommy Karlstedt att han har gått in i sin bubbla, verkar det som, verkligen, för att fokusera inför detta. Och vi har Fredrik Linder och Kevin Oskarsson som är Zeta Wise Ass. Det är
Daniel Wejersten, André Eklund. André Eklund ser jag har ändrat på Filiset till Kägve. Han gick ju med helstängt med hål i försöket, men går nu med ett norskt huvudlag idag. Vill ju såklart att de ska hålla sig lugn och samlad bakom hästar, och sen vill man ha det norska huvudlaget och rycka ner sen. Eskil, såg du nummer 2 Zeta Weiss As i värmningen? Jag har inte sett några bilder. Nej, det gjorde jag inte. Jag har inte sett att... Men lite sådär, lite, när det går sakta ser hon lite stel ut. Jag kan ha fel alltså, men... Ja, men det stämmer. Och så lite grann med huvudet till vänster lite grann. Ja, som att hon är lite taggad och vill iväg. Ja. Vem tror du vinner, Eskil? Jag säger nummer 2 Zeta Weiss As. Men... Ja, det är svårt. Det kan bli en ny skräll. Vem tror du vinner? Ja, hjärtat är nummer 10, Felicity Chagwell. För jag har köpt både mamman och pappan, höll jag på att säga. Men jag varnar för Fanny Chenal och även 8 Aleppo Pine. Jag tror på 6, 8 eller 10. Jag gör det fortfarande. Det är dags för finalen av Storsprinten 2019. 800 000 kronor till vinnaren av V75:s sjätte avdelning. Ja, det har vi varit hela dagen. Då är hästarna på plats inför Storsprintens final 2019. Det är 100 meter till start. Startbilen släpper iväg fältet. Det är nummer 1 Miss Golden Wine, 2 Zeta Weiss As som är snabba. 1 Miss Golden Wine, 2 Zeta Weiss As är det som uppvaktar och är på väg att överta täten in i den första svängen. 2 Zeta Weiss As leder. Följs av nummer 1 Miss Golden Wine. Ute i banan hamnar nummer 6 Fanny Chenal som är under avancemang, liksom 5 Dallas As som är först på utsidan. 6 Fanny Chenal kommer nu via tredje invändigt för nummer 9 Global Well Off. 6 Fanny Chenal nu framme hos nummer 2 Zeta Weiss As. Då har nummer 5 Dallas As fått andra ytterryggledaren, nummer 1 Miss Golden Wine, 500 meter på 09,3. Tredje utvändigt för nummer 4 No Matter, fjärde utvändigt nummer 10 Felicity Chagwell, femma i andra spår. Nummer 3 Maggie Cash, sist på innan nummer 8 Aleppo Pine. 2 Zeta Weiss As leder med 6 Fanny Chenal på utsidan, 1 Miss Golden Wine ryggledaren, 5 Dallas As andra utvändigt, 3 på innan nummer 9 Global Well Off. Attack kommer nog från nummer 10 Felicity Chagwell som nu är på väg via tredje spår, följer sin tur av nummer 3 Maggie Cash. Stackpassering den första kilometern med nummer 2 Zeta Weiss As alltjämt främst. Vi kommer till varvet på 1:11,0. Bra fart av finalen, Storsprinten 2019, 2 Zeta Weiss As fortfarande med övertag. 6 Fanny Chenal finns utvändigt, 1 Miss Golden Wine ryggledaren, 5 Dallas As andra ute. Via tredje spår nummer 10 Felicity Chagwell som nu börjar närma sig tätduon, som 2 i tredje spår nummer 3 Maggie Cash. Väl samlade på vägen mot upploppet, 2 Zeta Weiss As är det alltjämt som leder. 6 Fanny Chenal försöker, men det är 2 Zeta Weiss As alltjämt som är främst. 6 Fanny Chenal försöker nummer 5 Dallas As likaså, 2 Zeta Weiss As, 6 Fanny Chenal, 2 Zeta Weiss As har fortfarande kommandot och kommer att vinna tillsammans med Kevin Oskarsson, 2 Zeta Weiss As. Diskvalificerad häst nummer 4, No Matter. Ja, vilken stund för Kevin Oskarsson och Fredrik Linder och Zeta Weiss As som vinner Storsprinten. Ja, hon var jätte
jättebra. Alltså. Fick köra rejält för att komma förbi nummer ett, Miss Golden Wine. Hård öppning och fortsatte rejält. Det var 11 första tusen och ändå kunde hon kliva iväg på ett bra sätt. Och var bara bäst alltså. Va? Det var stort grattis Kevin Oskarsson, Fredrik Linder och Stall Courant till den här stora segern med Maradia-dottern. Och sen en fantastiskt fin avslutning av en annan Maradia-dotter, nummer 8, Leppopine. Zeta Wise Ass vinner alltså storsprinten, Eskil. Vilken grej för alla runt hästen. Ja, tänkte Fredrik Linde som slutar som proffstränare. Han inledde sin proffskarriär väldigt bra. Sen så slutar han och sen så har de kommit tillbaka nu. Och den här hästen, man siktar på det här loppet sedan november i fjol. Och nu kommer belöningen 800 000 kronor in. Så att det var en bra insats. Bra gjort att kunna ha den här planen för en häst så pass länge och presterade det här skicket. Och Kevin Oskarsson körde till seger. Vilken grej för honom också. Ja, det är klart. För hela kretsen är det här jättestort. Och det här Magdalena Eriksson och Fredrik Linder, små tränare, men har ju alltid varit väldigt duktiga. Och så Kevin då, en ung lovande talang. Va? Så att, och den, jag tycker hästen var riktigt, riktigt bra. Fick ju öppna det här. Det här hade jag då trott skulle kunna fälla henne, den här tuffa öppningen. Men ack så fel jag hade. Ja, vad säger du om inledningen av loppet, Eskil? Nej, Kevin Oskarsson sa att man måste vara väldigt startsnabb för att kunna ta emot den här hästen. Och nu vet Miss Golden Wine är ju väldigt kvick ut. Men första 200, det gick nog så otroligt snabbt. Det är så lätt att de sätter sig i benen och sådana tuffa öppningar. Men trots att det går så snabbt, kolla här, hon springer och leker med öronen på den första långsidan. Zeta Wise Ass, som förutom är snabb, även har en väldigt fin fysik. En tuff inledning för nummer 6, Fanny Chenal, och gå upp utvändigt. Jag trodde lite på Goop, ledaren såg ju fortsatt bra ut, men jag trodde Goop skulle gå närmare där. Men det är klart att det sitter i benen, plus att han mötte ju en mär som var för dagen bättre och gjorde ett enastående bra lopp. Någon sluttid har vi hört det, eller? 11:03 är den preliminära segertiden. Ja, det är mycket bra. Kevin Oskarsson jätteglad när han vinner storsprinten med Zeta Wise Ass. Hästen tränas av Fredrik Linder tillsammans med sin sambo Magdalena Eriksson. Vi går till stallbacken för att ta in lite segersnack efter storsprinten. Eriksson, stor seger för Kevin Oskarsson och stor seger för Stall Courant. Ja, vad säger du, Fredrik? Ah, så jävla coolt. Nervigt så inåt skogen. Och det har jag. Hon inspirerar till tårar just nu, men riktigt läckert. Jag vet inte vad jag ska säga. Ta Kevin istället, tror jag. Hur känns det att ni har tagit Magdalena hästen ända hit till att bli en vinnare i det här loppet? Det är så många som är delaktiga idag och jag önskar att alla kunde vara här. Det är jättekul att vi får ha den här hästen avkrönt. Vi är jättetacksamma. Det är inga ord. Vad är det som gör här? Vi måste passa på att gratulera min morsa då, hon fyller år. Vi tar den nu. Jag jävla hittar en annans grej där. Ja. Nu vet hon det, för jag har inga presenter köpta, men nu vet du det, morsan. Ja. Alltså det kan vara. Ja, så är det. Vad är det som gör den här hästen så himla bra, Fredrik? Nej, men hon har ju både styrka, speed och just den här explosiviteten i sig. Och ruggig jävla kvinna. Hon är som Magda. Usch, det där lät inte bra kanske. Jag vet inte. Grattis. Tack. Ja, vad ska vi säga där? De är så glada. Glädje. Ja, men det förstår jag vad stort det här är. Alltså det är fantastiskt. Och det, man gläds med kretsen kring hästen på ett enastående sätt. Ja, vi sa just det att Fredrik Linde får väl baka en tårta till sin mamma. Ja, det kan, för han, det kan han göra. Ja, han är ju vår bagare. Men nu är han travtränare och vilken comeback för honom. Ja, han har alltid visat stor talang tycker jag från scratch. Sen av olika anledningar då provar han att bli bagad ett tag och så vidare. Va? Men han har alltid visat att han kan det här. Kommer ju från hans pappa Björn Skräcken Linder. Det var ju fantastiskt duktig när han höll på sin tid. Så att
Han har lärt sig från början, Fredrik. Och Magdalena Eriksson som har varit framgångsrik hästskötare under många år och Stefan Melander. Ja, verkligen. Så hon har också fått lärt sig, tagit med sig saker därifrån såklart. Hon har ju bland annat, selade hon ut Anke Lasse som vann sprintermästaren för något år sedan. Hade hon honom, ja. Hon hade väl många bra hästar där, så att tillsammans har de blivit ett oslagbart team. Och Kevin Oscarsson gjorde alla rätt i vagnen. Ja, han gjorde alla rätt. Han gjorde precis det han skulle göra och det låter enkelt, men det är inte så lätt att göra det alls. Utan han var kall, han gjorde inga misstag, han var resolut och jag vet att Tommy Karlstedt med nummer ett, Miss Golden Wine, på förhand i alla fall ville ha ledningen, men Kevin bara körde och det gjorde han absolut rätt i. Vi kan väl höra vad Kevin sa efter segern i storsprinten. Vad känner du, Kevin? Ja, det är stort, det är väldigt stort. Det är ju, ja, som sagt, det är ju... Sprintermästaren är ett av de största loppen man kan vinna. Och för den storavdelningen tycker jag är lika stor det. Och för mig är det väldigt stort. Hur hade du förberett dig på den här uppgiften? Ja, jag hade faktiskt inte gjort så mycket speciellt mot vad jag gör tidigare. Liksom. Jag försöker göra den grej som jag och Zeta har gjort nu inför varje lopp och sådär och hålla henne lugn. Så lugn som möjligt och sådär. Men ja, det var väl mest det som jag hade fokus på. Liksom, när man, jag fokuserar inte så jättemycket på att det var en jättestor final utan mest på att få Zeta så bra som möjligt. Vad kände du då? Du fick ju loppet dit du ville. Du fick ledningen. Hur var feelingen när du väl hade kommit dit då? Väldigt bra. Jag har varit... Satt och kände efter väldigt mycket hur hon själv reagerade när hon kom till spets där och hon sprang mest bak, klippte med öronen och körde den på två fingrar. Så då bestämde jag mig för att svara oavsett tempo. Ja, du var ju otroligt confident innan loppet också. Ja, precis som sagt. Jag har haft väldigt bra feeling för henne hela tiden. Och när stallet och Fredrik och allihopa har varit så positiva så då ökade mina chanser för det. Är det här det största som du har vunnit? Ja, topp. Grattis. Tack. Kevin Oskarsson där med Zeta Wise Ass som vinner storsprinten och V75:s sjätte avdelning. Ta ett resultat från loppet. Där vi ska få se ett segerlyft tydligen. Ah. Fredrik Linder, Kevin Oskarsson. Glada segerherrar efter V75:6 och finalen av storsprinten. Och resultatet ser vi här. Zeta Wise Ass vinner 4,49 i vinnarodds 2,8. Aleppo Pine och 3,3 Meg Cash. Segertiden 1,11,3. V5 man är värd 4 425 kronor. Mycket pengar på gång.